Ska du inte sluta nu, Annika? Nej, jag ska gå på kurs. Jaså? När då? 7. Men sen ska vi skriva en grej så jag hinner inte hem emellan. Vad är det du håller på att skriva då? Är det till kursen? Författarkurs? Nej. Nej, du är inte klok. Nej, det är en datakurs. Pagemaking, vet sånt. Men sen ska vi skriva en berättelse om oss själva. Vi ska jobba med den på något sätt sen, så jag vet inte. Jaha du. Nej, nu ska i alla fall jag gå hem. Ser du ut? Ja, men det regnar, har du inte märkt det? Nej. Hej då! Har du så kul på kursen? Ja, det ska jag ha. Hej då! Ska inte du gå hem? Jag larmar nu. Nej, jag måste skriva en grej till kursen. Vad är det du ska skriva? En presentation om mig själv. Det är så himla svårt. Svårt? Det är bara att skriva... Börja namn, Annika Bergqvist. Född 1960. Födelseort. 61. Ja, men problemet är att det ska vara en berättande text. Och så tänkte jag, då kanske man kunde göra det som en saga eller... Men ska det vara berättande kan vi köra mitt livsnovell. Han förförde mig när jag var 16. Jag älskar honom ännu. Lägg av. Hur vet du det förresten? Ställ upp det så här nu. Namn, född, bor, röker, dricker, hobbys. Berättande. Ja, men skriv en berättelse då. Men du måste ju börja. Börja nu. Mitt namn är Annika Bergqvist. Mitt namn är Annika Bergqvist. Det låter ju hur tråkigt som helst. Ja, men hur roligt tror du att det är? Född. Jag föddes 1961. Den tredje, var det nu, mars eller? 17 oktober. Jag föddes. Hellregnade gjorde det den natten, du. När de körde till BB var pappa tvungen att ha huvudet utanför rutan. Nervevad ruta så, för det bara vräkte ner och vindrutetorkarna var trasiga och mamma skrek och hej och hå. Men det var jättebra ju. Det var väl inte jättebra, det var ju livsfarligt. Jag som inte ens var född. Ja, men skriv det där som du berättade för mig, skriv det. Vad sa jag då? Ja, du sa det där om farsan, att han körde med gasen i botten eller vad det var. Det sa jag inte. Vadå, var det morsan som körde eller? Ut! Försvinn, du bara stör, bort, okej. Okay. Jag går och larmar nu. Du sitter kvar. Jag måste väl. Mitt namn är Annika Bergqvist. Jag föddes den 17 oktober i Norrtälje. Vi bodde. Familjen var bosatt. Oh, det låter ju bara dumt. Hur ska jag skriva? Är inte du färdig än? Nej, jag är inte färdig. Jag sticker nu. Eller du kanske ska köpa en lott? Nu? Försvinn.
Vet du vem du liknar? Nej. Snobben. Snobben? Ja, det finns en strip där han ska skriva en roman och sitter och tänker och tänker. Och det enda som kommer ut är, det var en mörk och regnig natt. Fint va? Det regnar ute förresten. Jag vet. Passa larmet när du går. Hej. Hej då. Det var en regnig natt i oktober. Jag frågar dig, hur ska en bok börja för att vara intressant? Hur den ska börja? Ja, vi ska gripa tag i mig. Vi ska få mig att vilja fortsätta på något sätt. Det ska vara någonting som... Ja, vi ska fängsla direkt. Väldigt personligt, tror jag. Nej, jag väljer ju boken efter vad innehållet, alltså vad jag förväntar mig att den innehåller. Och vad sen första kapitlet eller första raderna i första kapitlet gör, det tror jag inte har så stor betydelse. Den ska fånga mig på den första sidan, annars så släpper jag den med detsamma. Jag tycker det kan vara bra med en så här händelserik början, att ett mord eller vad som helst. Eller så kan det vara en lugn, skön början, man känner sig harmonisk eller så. Spännande. Den ska börja som en saga, det var en gång. Lite överraskande, så det fångar intresset med samma. Och så att man inte vill lägga ifrån sig den. Ja, mig spelar det som naturligtvis inte någon roll hur en bok börjar. Men jag kan mycket väl sätta mig in i, eftersom jag sysslar med barn, ungdom och böcker, så kan jag sätta mig in i vad som fångar en ung och kanske ovan läsare. För det har jag ju varit en gång. Det har jag faktiskt också pratat rätt så mycket med unga ovana läsare om. De är förtjusta i när man kommer så att säga pang i bygget, rätt in i handlingen. Som till exempel världens största pojkboksklassiker, Tom Sawyers äventyr. Det börjar ju med ropet Tom, inget svar. Tom, fortfarande inget svar. Visst var hon vacker. Svart, tjockt hår, kort klippt. Magra, urgröpta axlar. Armar ledade till kroppen. Varje led synlig. Varje kota. Men täckta av tillräckligt hull för att mjuka upp, för att göra kameran till älskare. Jag tycker kanske att själva anslaget Visst var hon vacker är bra. Det är ju en in medias res, som det heter, rätt in i historien. Men sedan tyckte jag nog inte om resten. Jag kommer att tänka på en annan sån här populär klassiker, nämligen Borta med vinden. Den börjar, Scarlett O'Hara var inte vacker. Och det fångade mig en gång som 12-årig läsare. Vi var 4 in alles. George, William Samuel Harris, jag och Montmorency. Vi satt i mitt rum och rökte och talade om hur dåliga vi var. Dåliga ur medicinsk synpunkt naturligtvis. Det där är väl världens roligaste bok, tror jag. Och den börjar ju väldigt bra också. Vi var 4 in alles. Den har ju det gemensamt med den förra början, att det är också rätt in. Det är liksom inte det här att en dag beslöt 4 herrar som bodde i närheten av Themsen natt, utan det är alltså 3 män i en båt. Det är en härlig början på en härlig bok. I trädens kronor dånade en tung koral. Det brusade och mumlade. En djup ton som en kör av munkar i en jättelik katedral. Dystert mässande om sorg och olyckor. Margit Sandemo, som ju skriver litterärt sett väldigt enkla, enahanda och i längden för mig i alla fall tradiga böcker, visar här och där en vilja till att vara konstnärlig och litterär. Och till exempel i just den här början, som ju då är en metafor, en språklig bild, där någonting jämförs med någonting annat, vinden i trädens kronor med munkar i en katedral eller... Sent på eftermiddagen den 21 april 1918 träffades 3 män på ett obemärkt café i stadsdelen Kensington i Johannesburg. De var alla unga.
Det är en bra början. Den boken skulle jag läsa. Ifall den låg på en bokhandelsdisk skulle jag kanske köpa den. Hittar den på biblioteket skulle jag låna den. Det beror på datum, naturligtvis, april 1918. Det beror på platsen, Johannesburg. Männen var unga. Mjöda Hult är ett av Juders äldsta bondehemman. Det är omnämnt i ett tingsprotokoll 200 år före Amerikas upptäckt. Wilhelm Åberg visste vad han gjorde. Han visste att han skulle måla en mycket, mycket bred bild av hur utvandrarna hade det och de skäl som gjorde att de gav sig iväg. Det är ju en så kallad bred epik som skrivs väldigt lite tyvärr nu för tiden, åtminstone i vårt land. Så därför är det ju alldeles riktigt att börja så. Det anslaget säger också att det här är ingenting jag har hittat på. Det här är dokumentärt, eller åtminstone dokumentaristiskt, alltså. Jag bygger på forskning. Det här är inget påhitt. Och det är just den sortens böcker som jag älskar. där det finns en verklighetsbakgrund. Men där författaren har gjutit liv i gestalterna så att de fångar mig. Så att jag blir Kristina i Duvemåla. Är du författare? Nej, jag är väl inte mer fritidsförfattare på skoj. Jag skriver som det kommer, som det känns, det som känns rätt för mig. Om jag så säger, för min egen självkänsla. Man har funderat på det många, många år. Det var att man ju läst väldigt mycket böcker. Alla möjliga sorter, thriller, äventyr, krig, etc, etc. Och det har alltid varit... böcker är en speciell värld. Men... Det har tagit lång tid att få modet och ha ett ämne att skriva om. Det är väl just egentligen modet det handlar om. Behöver man ett personligt ämne eller kan man skriva om vad som helst, tror du? Man kan skriva om precis vad som helst. Problemet är bara om ämnet är upptaget av någon som känner författare. Vad gör man då? Ja, man får ju fundera. Det är nästan det enklaste är att leta i sin egen närhet för att hitta ett ämne. Någonting som man känner att det här kan jag, det här vill jag berätta, fast på mitt sätt. Så som jag uppfattar det. Och du tyckte att du hittade det ämnet till slut då? Ja, det fanns när man själv trodde det. Naturligtvis behöver man varken dator eller internet för att börja skriva, även om det underlättar ibland. Från ett skrivbord i vardagsrummet driver Mikael Lendin och Helene Fredholm sitt företag. Det är ett renodlat internetföretag. Vi har inga lokaler för övrigt. Vi sitter hemma och arbetar och vi lägger ut våra hemsidor som det kallas för på internet. Där människor kan besöka dem. De kan beställa varor hos oss. De kan läsa våra noveller som vi har lagt ut. De kan titta på annonser. De kan prenumerera på nyhetsbrev. Vad är det här med noveller för någonting? Man kan skicka in noveller till oss och vi publicerar dem på nätet. Det finns ju obegränsat med plats där så att i stort sett alla som vill kan bli publicerade. Och det kommer sig utav att vi vet hur det känns. Och när man skickar in sina första noveller till bokförlag och man får det här brevet som säger nej tack, vi är inte intresserade. Och då så tyckte vi att vi kunde starta någonting. Och nu finns det novell på nätet som man kan skicka in till. Men det kan ni inte tjäna några pengar på? Nej, det tjänar vi inga pengar på. Men vi får mycket uppskattande ord för det. Vilka är det som skickar in till er? Alla människor. Jag vet inte om... Ja, vi har ju inga direkta åldrar på dem, men säg att den yngsta är 15 år. Och den äldsta är väl 60-70. Och det är allt från de som gör första försöket till de som redan har publicerats men skulle vilja skriva någonting som inte mäts i pengar. Och varifrån kommer de här människorna? Hela landet. Det är jättekul det. Jag bara skickade in förslag till dem att jag har skrivit en grej på Kiv helt enkelt. Skickade in ett kapitel till dem. Och de slängde ut omedelbart mer eller mindre. Hur många som läser idag det vet jag inte. Bevisningen är någon. Tror du att vem som helst kan börja och skriva så här som du har gjort? Absolut. Vem som helst kan skriva. Det gäller egentligen bara att ta det avgörande steget. Det är att få mod till det. Är det viktigt att få andras åsikter om det man skriver? Nej. Vad man själv tycker är bra. Om man är nöjd med det jobbet man har gjort.
För att just det med att våga skriva. Jag tycker man ska skita i vad någon annan tycker om det man har skrivit. Att man skriver för sitt eget nöjes skull. Inte för vad resten av världen ska tycka om det. Det är det enda som jag tycker man ska i alla fall tänka på. Är du själv nöjd? Ja, det är jag. Och jag skiter vad andra tycker om det. Vad har du skrivit om? Jag har skrivit om mina upplevelser som FN-soldat i södra Jugoslavien. Vad är en dålig bok? Det är någonting där varken språk eller handling eller någonting det, som bara skapar irritation. När den inte griper efter, typ, jag brukar ge ungefär 80 sidors chans. Och om den inte griper mig då är den dålig. Förutsägbar, enkel handling. Det är en bok som är osamhängande. Som inte ger någon mening när man läser. Så förvirrat bok. Det är inget bra. Om det liknar för mycket liksom det vanliga, om det är förutsägbar och så vidare. Det finns inga. Absolut inga dåliga böcker. En dålig bok är en tråkig bok. Ibland måste jag läsa tråkiga böcker eftersom jag har att läsa som det är en del av mitt yrke. Men framför allt tycker jag att en dålig bok är en pretentiös bok. En svår och krånglig bok som av något skäl just nu upphöjs till väldigt stor och fin litteratur. Vad är en bra bok? Ja, det kan vara mycket. Det kan vara en bok som man inte lägger ifrån sig. Men det kan också vara en bok som gör att man kanske lägger ifrån sig. Man kanske går och tittar efter någonting annat då. Tittar i andra böcker, försöker hitta andra böcker. Får något fortsätta. Deckare, det är en bra bok. Det ska vara god svenska och lättläst och sen ska den ha ett bra innehåll. Ingen svammel. En som man inte vill släppa på ett tag. Så man kan sitta och läsa i 3 timmar utan att gå och käka choklad och sånt där. Den som jag gärna vill vända om bladet till sista bladet och få läsa om den från början. Det har hänt mig en gång. Att säga vad som är en riktigt god bok, det är nästan lika omöjligt som att säga vad som är en riktigt bra maträtt. Det finns böcker för mig och böcker för 3-åringar och böcker för äldre herrar och vi skulle säkert inte svara lika. För mig är en bra bok en bok som inte lämnar mig när den är slut, som jag nästan saknar redan när jag börjar närma mig slutet. Och som jag redan då bestämmer mig för att jag ska återkomma till den. En bra bok är någonting som roar och underhåller eller någonting som ger mig någonting att tänka på. En bok som får mig att utvecklas. För att jag ska tycka det så ska boken ha varit spännande. Det behöver inte ha varit ett rafflande intrig, men någonting viktigt ska ha hänt med människorna i boken. Den ska ha berört mig. Jag ska kanske ha känt igen mig eller rent av fått svar på någon fråga som har följt mig länge. Det ska ju innehålla ett spänning, en handling. Spänning. Jag läser inte så ofta då, men man ska ju inte liksom, det ska kännas som att man ska sitta fast i den hela tiden. Men sen så är olika böcker olika bra vid olika tillfällen. Ibland vill jag ha någonting djupsinnigt som jag funderar över. Ibland vill jag käka karameller och cola. Och då kan jag ta en riktigt häftig deckare. Eller riktigt smaskig kärleksroman. En bok som håller mig vaken på kvällen så jag inte somnar när jag har börjat med den. En bra bok för mig är någonting som jag känner att jag lever mig in i, som jag tycker att jag kan avspegla mig själv i rätt mycket. Under alla år som litteraturmänniska så har jag alltså inte förlorat den här, skulle nästan vilja kalla det för naiva glädjen över en härlig historia som må den sen vara av tvivelaktigt litterärt värde. Det bekymrar inte mig. Ja. Det får jag ju säga att en så fenomenalt bra kurs. Vänta, klokt.
Jag har redan gjort layout på 3 texter. Nästa gång ska vi sätta till bilder. Sen var det förstås den texten som man skulle skriva själv. Lyssna här på vad jag hade åstadkommit tills jag kom till kursen. Det var så här. Det var en mörk och regnig natt i oktober. Punkt. Ja, det är ju inte lätt att skriva alltså. Och framförallt är det inte lätt att börja. Men det är så här att då har jag fått grejer som kan hjälpa till med det. Här då. Här står det hur man ska börja eller hur man kan börja. Här har vi 5 olika sätt. Och då tänkte jag köra allihopa och se vilket som fungerar bäst. Börja med 1. Och det är så här, heter presentera en person. Albert Andersson hette han, ingen kände honom. Grannarna brukade se hans magra böjda figur streta fram genom vinden längs trottoaren, sliten och grå. Och då tänkte jag så här. Jag har alltihopa i datorn också. Den har jag också fått låna på kursen. Då tänkte jag så här. Att jag tar de här meningarna som visar hur du kan börja. För jag vill gärna börja från början med mig, med min födelse och alltihopa det där. Och då måste du handla från början om mamma. Och pappa också lite då. Så då tänkte jag, tar jag de här meningarna så ändrar jag lite grann så. Så det passar in på mig och mina släktingar. Så måste det ju bli bra. Jag menar, något av de här sätten måste ju bli bra i alla fall. Okej. Albert Andersson hette hon inte, utan hon hette Margit Berg. Alla kände henne. Nej, det tar jag bort. Grannarna brukade se hennes höggravida figur streta. Skrida fram längs trottoaren. Jag kan ju synonymer. Sliten och grå är hon inte alls, utan hon är rosig och frisk. Skrida fram rosig och frisk. Ja, det kanske är bra. Tar vi 2 här då, ska vi se. Mitt i en dramatisk händelse. Då kan jag ju ta bilresan till BB helt enkelt. Okej. Pang, glasblitter och eldslågor sprutade ut ur huset. Men jag ändrar det till bilen då. Nej, det är inte riktigt sant. Alltså så dramatiskt var det ju inte. Det var ju bara det att det regnade så otroligt. Plask. Splash. Okay. Splash. Regnet sköljde. Forsade över vindrutan. Splash. Regnet forsade över vindrutan. Men det funkar ju. Men då kan jag fortsätta med bilresan och så sen. Sätt 3. Börja med replik, till exempel en fråga. Vem är det? Han fick inget svar, men dörren gled sakta upp. Nej. Sätt 4. Tid och plats. Det var en tidig höstmorgon vid Bjure klubb. Året var 1523 och havet låg spegelblankt. Ja, men det är bra. Det är bara att byta ut tid och plats då, till exempel så här. Det var en sen höstkväll i Norrtälje. Året var 1961 och det regnade småspik. Ja, men det är en ganska bra början tycker jag. Man får veta både när det hände och var det hände. Det kanske funkar. Sätt 5. Framkalla en viss stämning. Fiskmåsarna skriade sorgset i den grå himlen. Vinden slet i hans gamla regnrock. Båten krängde häftigt på vågorna där den mödosamt närmade sig stranden. Fiskmåsarna skriade. Det är faktiskt sant. Det blir en stämning av de där orden. Jag kanske kan skapa en stämning omkring min födelse. Ska vi se. Fiskmåsarna. Nej. Bofink.
Inte mitt i oktober. Nej, det får bli fiskmåsar. Det finns i Norrtälje. Det finns fiskmåsar i Norrtälje. Okej, fiskmåsarna skriade sorgset tar jag bort i den grå himlen. Vinden slet i hennes gamla morgonrock. Det är faktiskt inte alls dumt. Jag låtsas att mamma inte har hunnit sätta på sig sina kläder. Båten får bli bilen, krängde häftigt i vattenpölarna när den i rasande fart närmade sig BB. Det är ingen stämning i det där. Rasande fart närmade sig. Det är ju ingen stämning i det där. Hur gör författare? Jag får prova själv. Jag ska prova själv. Det var en mörk och regnig natt i oktober. Punkt. Inte ens en fiskmås hördes. Bara regnet som trummade mot fönstren. Mamma stod i sin gamla morgonrock och ruskade pappa som sov djupt. Vem är det? Frågade han i drömmen. Jag vet inte, svarade mamma, men jag tror att det är Annika. Regnade, ja, och vattnet har gått och... Nej, jag kommer aldrig fram till bilen. Jag får strunta i vad de säger. Ska se. Splash! Regnet var så häftigt att pappa fick köra med huvudet utanför rutan. Kör! Kör, jämrade sig mamma. Ja, men det ringer ju. Det är förstås hon som ringer. Hallå? Ja, men är det du? Var är du? Är du inte hemma? Men Jonas. Nej, kom hem nu. Nu! Jag skriver bättre än snobben i alla fall, du. Jag skriver bättre än snobben. Jag skriver! Kom hem nu! Nu! Hej då! Ah, jag har kommit igång. Yes!